Okej, det gick lite hett till igår. Jag sa att jag aldrig mer ska spela CS. Men här sitter jag idag och gör en CS-video. Och inte bara det. Men det blir en bara digel-video igen. Let's go! Okej, lite uppvärmning först bara. Asså! Okej, matchmaking. Where's the rank? Nej. Det är ganska toxic. Why are you so sad, bro? Man, what the fuck? Oh, I'm basically sad. That was the whole game. Jag känner redan att det kommer gå bajs. Okej, let's go. Hello team, are you svenska? Push me. Side. Ooh, han ska ju challenge med mig alltså. Okej, vi testar lång. Jag är så fucking bra på det här spelet. Oh, en kill. Två kills. Så nej, det här sug arsle. Varför gör jag ens det här? Fan! Yes. Man, alltså nej. Jag är ju för dålig för att köra bara digel också alltså. Gäller ju att gå och kill dem, okej? Okej, no. Du fan. Yes! Alltså. Hände där, alltså hände och sån där jävla BS igen, jag lovar jag liva. Varför kom han precis när jag går ut mitt varje fucking runda? Seriös, vad är hans fucking timing? Han sitter ju och väntar på att hans kompis ska dö bara. Yes! Okej, får jag ingen kill den här rundan då, livet. Okej, så var det med det. Ni kan få några extra klipp. Jag tror jag har några extra klipp ni kan få ta och titta på också. Jag är ganska på en hals. Nej, han kom långt. Långt. Men allt det sista jag säger det. Alltså. Hallå! Man pikar fram där. Tack så mycket. Fälles, fälles. Kort. Fälles. Oj, jävlar. Alla tre pika samtidigt. Två nere. Och så är det hans uppe som fortsätter pika. Oj. Ja, lilla klipp. Han är okej. Ja. Blod B. Bra. Höger, höger, höger. Höger. Ja, oh, GG. Bra, vilken alltså, runda. Vilken jävla flix jag gjorde där alltså. Oh! Let's go. Oh, det här ändå. Joel är döda. Tack, jag är så. Nej! Jag var jättetaggad på Ace. Yes, jag dör. Balkongen, där. Nej! Diffusing.
Hur kunde han inte dö? Ja. Tack för att ni tittade. Om ni inte har varit inne att kika på mina streams får ni gärna göra det. Länk i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Bye bye. Break down.